Vi som arbetar med programmet Vetandets värld vill gärna träffa några av våra många okända lyssnare för att få veta vad ni tycker om programmen. Den här gången så vänder vi oss till er som bor i Karlstad eller trakten däromkring och som har tid och lust att träffa några av oss vid en kopp kaffe torsdag kväll den 18 april. Brukar ni alltså då och då lyssna på Vetandets värld och finns ni i Karlstad torsdag kväll den 18 april så ring 08 784 13 81 och anmäl er. Alltså 08 784 13 81. Eller skriv till Vetandets värld, Riksradion 10510 Stockholm. Sen hör vi av oss. Välkommen!